Oj, det blev lite fel nu när jag gjorde bara. Men hej allihopa och välkomna till en ny video. Yes, en challenge video idag. Yes, ni har dragit en challenge video. Vad är det för challenge? Jo, som ni har läst titeln så står det en räkna challenge. Där ska jag räkna till 100 på en minut. Så vi börjar när det går 30 sekunder på videon, då bara räkna challengen. Då ska jag räkna till 100 på en minut, så blir det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100! Jag klarade utmaningen! Det var nära att jag förlorade. Yes, I did challenge today. Jag klarade utmaningen, lätt. Men sen var inte superlätt att räkna till 100 på en minut. Det var inte så lätt som ni tror. Testa det själv hemma och se om det klarar det. Jag klarar det i alla fall. Och jag blev inspirerad av Kevins video. Tack för att du gjorde videon, Kevin. Det var kul att se. Nu är vi båda lyckades. Ja, jag räknar challenge. Ja, och du får kommentera vad jag ska räkna. Hur långt jag ska räkna nästa gång på en minut. Ja, ska jag räkna till 150 på en minut så får ni kommentera det. Eller ska jag räkna till 200 på 2 minuter så får ni kommentera det. Ska jag fixa det så får ni kommentera det, så ska jag fixa det i en annan video. Så får vi se om jag klarar det då. Ja, vi gör det ännu svårare nästa gång när jag räknar sen. Så gilla, kommentera, prenumerera och sätt på ringklockan. Bling, bling, bling. Och dela och så missar ni aldrig nästa challenge-video. Video, vi får se vad som... Jo, men det var en kvällsvideo kvar, sen så är det slut för idag. Eller en godnattvideo, vi får se. Eller så berättar jag hur jag tyckte om dagen har varit. Så se. Ja, men gilla, kommentera, prenumerera. Ses vi i nästa video. Hej då, ha det bra, hej då.